Vad skulle vinna? En granat eller en racerbil? Det verkar att granaten vann den här rundan ganska rejält. Då ska vi prova en dynamit mot en lyftkran. Och idag kör vi alltså Destruction Simulator Hero Box. Där man spränger upp olika saker. Det är liksom perfekt. Och oh, lyftkranen klarar sig faktiskt. Och får ta och liksom avfyra små bomber på varje ben. Och sen hoppas jag att hela den här faller omkull. Oh. Den svävar. Eller? Måste jag... Så! Yes! Där har vi det. Dynamit kunde inte besegra en lyftkran tydligen. Men kan det springa upp en lastbil? Det borde gå va? Om vi släpper den där. I alla fall framsidan. Den kommer inte kunna springa hela grejen. Men sådär. Framsidan. Den drak på dräkten. Och likadant för den här lastbilen. Hej då! Och du, brukar du kolla på mina videos här på YouTube och tycker om det jag gör? Glöm då inte att prenumerera på kanalen också på ringklockan så missar du inte framtida avsnitt och så supportar det jag gör här på YouTube. Tusen, tusen tack till alla som gjort detta eller som gör det här näst. Vi provar en C4 mot en traktor. Den här borde kunna spela upp hela traktorn på direkten, eller hur? Yes. Och sen är det också en laddgård. Kan vi ta sönder hela den? Vi får nog göra det del för del dock, för den här är lite för stor för våra små explosioner hittills. Kolla, snart är inte något kvar den här laggården utan vi plattar till den med marken. Wow, och explosionerna, de är stora. Åh nej, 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 nu faller det. Boom! Jag ska säga att vi har besegrat den här laggården. Så där har vi det. Men vi har också en silo här som vi ska prova på att springa upp. Och vi gör så här, vi planterar den där. Och så står upp toppen. Och vi klarade oss faktiskt, vänta lite. Om vi släpper ner en där. Nu borde hela den här falla med mig på, eller hur? Boom! Wow! Okej, det gick faktiskt. Vi drar till med lite tuffare tag. Vi tar en RPG mot ett hus. Oh! Det är faktiskt ett väldigt stadigt hus där, det får jag känna. Men vi smäller ju stora hål, så jag antar att du borde bara ta ett par raketer här. Och vi har också ett till hus, vänta lite. Där borta. Så vi provar på en satellit mot det här huset. Liksom bokstavligt en satellit. Jag vet inte om det kommer skjuta ner en stråle eller om det bara sprängs. Men vi släpper den där och så springer vi! Spring! Oj, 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 oj! Wow! Wow, man vill inte vara ägaren av det där huset. Det är bara hål rakt igenom. Oh, en satellit mot ett torn. Okej, det måste vi prova. Vi släpper den där och så springer vi! Okej, åh nej, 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 nej! Wow! Oh, det där är faktiskt helt okej. Vi bara kapar av bottendelen. Wow, all right. Vi har stora explosioner här. Ursäkta väggen, jag vill gärna komma förbi. Jag hade kunnat klättra över med liksom stegarna, men det är enklare bara att bara gå igenom så där tänker jag liksom. Vi tar och provar en laserpistol mot ett fyrtorn. Wow. Och igen så kapar vi bara ner. Vänta, vi skjuter mot toppen då. Så ska det se ut. Okej, vi har en liten del kvar. Yes! Fyrtornet är besegrat! Då har vi alltså en stor båt och här ska vi prova på en mini-atombomb. Alltså kolla in den här saken. Jag vet inte om jag ska stå nära den här, men vi tar och släpper den och så tar vi och rushar ifrån. Oh. Wow! Okej, den spelade bort hela mittendelen, men både den här framdelen och baksidan är kvar, så vi tar och springer upp dem del för del. Oh. Där har vi framsidan. Och där har vi baksidan, wow. Ja, då är det bara havet kvar, men det kan vi inte springa upp riktigt. Vad ser som en regnbågspistol mot en rymdraket? Wow! Okej, det här avfyrar alltså små raketer, så det är som en rifle som skjuter regnbågsexplosioner. Wow! Ja, det var inte mycket kvar den där raketen. Vi ska vara glada att det här inte är en riktig raket. NASA är lite rosenrasande. Och vi kan också springa på planeterna. Saturnus, du är väldigt fin, men... Mina regnbågsraketer är ännu finare. Oh, vi har också någon sorts satellitdisk eller något. Ja, det var rätt mindre blott av den. Alltså, vi rensar ju bort hela den här delen. För man har ju så olika rutor med olika teman. Och vi har ju snart tagit bort allt i rymdtemat. Okej, där börjar det om till och med, så vi lyckades ta bort allt här. Gud, det är så satisfying att springa upp hela den här. Jag vet inte varför. Då ska vi prova en lasersniper mot ett fängelse. Åh,
Wow! Den gjorde en stor explosion. Det är tur att det här är ett tomt fängelse. Jag kollade innan. Det finns absolut inga fångar här inne. Och som du ser så finns det inte heller ett fängelse kvar. Men vi har både pansarvagnar och jetflygplan. Ja, då kan vi också springa upp i den här. Så den här bomben, den är kraftfull. Wow, eller ja, det är en sniper helt enkelt. Så den skjuter bara ut en liten bubbla som springer upp allt liksom. Sådär. Okej, det var inte mycket av den här militärbasen slash fängelset kvar. Vi ska nu prova en atombomb mot en pyramid. Ja, vi släpper på toppen där. Eller kan stå kvar här till och med. Och, oh, wow! Den smällde bort hela toppen. Vi kan släppa ut den till här. Jag vet inte om den räcker åt, men... ja, lite grann. Den liksom suger in allt nästan. Det är så kraftfull den här bomben. Vi får lägga ut två till så här. Där och sen där. Vi måste liksom ta oss ut härifrån för nu sitter vi fast i botten av den här. Så, det är lite bättre. Sen har vi också en atomavfyrare som vi ska prova på mot det här huset här borta. Så vi gör väl det. Wow! Ja, det sprängde bort fasaden, insidan och allt. Då är det bara baksidan. Och den ryker sådär. Vi behöver kolla. Det är lite pinne som håller kvar hela grejen. Den går bort så. Och nu har vi bara den här delen. Så vi kan ta och springa bort med den sista biten av atombomb. Ja, ah, det är som ett sandtempel liksom. Okej, hej då! Oh. Alltså det här spelet är så satisfying. Allt bara sprängs iväg på direkten. Och så bara flyger som legobitar överallt. Jag tänker att vi provar på att lägga ut den här bomben i mitten av sandtemplet också. Jag tänker där kanske. Okej, spring. Oh. Wow. Det blir lagg för att hela byggnaden rasar samman i bitar. Oh, wow. Nu har jag tagit fram ett lackerblock här. Och den här sprängs i olika storlekar. Men har man tur, då sprängs hela grejen på dräkten. Och vi ska prova den här mot slottet. För jag vill ta mig in. Jag måste in i tronrummet. Så vi ska se här. Hur blir den första? Ja, den blir ganska liten explosion. Vi tar oss till kring och provar den till. Okej, här ska vi se. Vi lägger den där. Kom igen. Oj, lite större explosion kanske. Oh, wow! Den där var stor. Så ni ser, den varierar rejält. Det handlar om tur här. Kom igen, jag vill ha en som spränger bort allt om det går. Det hade varit underbart ju. Kom igen, lucky block. Kom igen! Wow! Den spränger inte bort riktigt allt, men det mesta av det här är nu totalt borta. Inte mycket till slott kvar. Kom igen, lucky block! Oh. Kom igen nu, lucky block. Gör mig inte besviken. Jag vill se hela slottet smälla på en gång. Oh! Det smällde insidan men inte väggarna. Så det var inte hela. Men ja, det var bra ändå. Det var helt okej. Okay. Det här som jag håller i nu, den kan avfyra svarta hål. Och det ska vi prova på mot den där byggnaden. Oh. Wow! Och det kan även se att vi har parkerat våra bilar här nere, så vi har Olofs bil. Hej då, Olofs bil. Den här är bort hela gatan också. Och sen har vi, oh, min och Ambos bil. Wow. Ja, de brök ganska rejält. Och det som jag håller i just nu är en svart hålbomb, så vi ska använda den här på vulkanen. Kan ett svart hål besegra en vulkan? Jag tror inte att den kommer ta sönder hela för att den är på toppen liksom, så det blir så här lång distans till botten. Men hade vi släppt den i vulkanen, då hade det nog gått. Men vi får se här. Boom! Wow! Det där var ju så värsta vulkanutbrottet. Och nu kan vi prova på, ifall man släpper ner den här nedanför, vad händer då? Och vi kan också passa på och bara boom, gör oss av med den där stenen. Kommer den räcka ut? Wow, okej. Okay. Japp, oh, den käkar liksom upp halva vulkanen. Au, alltså kolla in det här. Det är inte mycket kvar nu. Vi tar och skjuter bort den där delen. Och så lägger vi ut en bomb här. Då återstår frågan, kan jag överleva en svart hålbomb?